Hallå? Hallå? Kan du komma eller? Hallå? Okej, vänta. Hallå? Kan du komma eller? Hallå? Ja? Jag kan inte komma. Varför inte? Så jag kan inte. Men hallå, kom igen. Nej, jag kan inte. Jag behöver hjälp. Nej. Hallå? Jag frågade honom om hjälp förut, men då hjälpte han inte mig. Så varför ska jag hjälpa honom?